Bryt! Jag vill med sjunga. Vad ska jag? Jag vill sjunga. Har du en mic där, Hanna? Jag vill sjunga. Ja, jag vill sjunga. Fan, det är ju... Okej, okay. Lena ska inte bara få sjunga sina låtar. Jag vill med sjunga. Kan vi få ett akkord? Jag heter Per Andersson och jag tänker inte vara tyst. Jag tänker inte bara sitta här i studion utan att sjunga på någonting av Lena PH. Om igen, en gång till, vi kör. Om igen. Ge du mig en tro på kärleken evig när vi dansar i neon. På vår resa genom natten men inget på dagen. Du vet att det gör ont, det gör ont, det gör ont. Jag har klarat mig rätt länge, jag börjar bli van. Som ett månsken i augusti. Ah, jag är ingen älskling och du är ingen vän. Nej, du är Maria Magdalena. Jag kommer hit och spela. Vart då? På gatan där jag